Hej och välkomna till min nya vlogg. Idag jag kommer att berätta om den här boken som har förändrats hela mitt liv. Jag kan också säga till er att jag har blivit också en tennisman. Och vi får se. Nu kommer jag köra. Låt tennisen bestämma. Och nu ska vi låta tennisen bestämma vad ska jag äta. 1-3, det blir pizza. 4-6, det blir farafetallek. Vi får se nu. 5. Så jag ska äta farafetallek. Och vi ses på nästa vlogg. Hej och välkomna till min nya vlogg. Nu jag ska berätta om en kille som kommenterade att jag hade tråkigt vlogg. Så nu kör vi något nytt spännande och ni får se. Slår jag 1 så ni får bestämma vad ska jag göra. Men om jag slår 26, jag kommer gå ut naken. Bara så ni vet. Ajt. Oh, fy fan.